Uppgift nummer 6. En låda ligger 4 uppladdningsbara batterier. 2 är fulladdade och 2 är urladdade. Så har vi laddade och urladdade. Rasmus tar 2 batterier på måfå. Hur stor är chansen att han tar de 2 som är fulladdade? Laddade, urladdade, laddade, urladdade. Och då första gången han går så är det 2/4. 2/4. Och sen blir det 1/3 där. Så har vi på fortfarande 2/3 där. Och sen har vi 2/3 där och 1/3. Så har vi sannolikheten att det är 2 som är fulladdade. Så 2 laddade. Så har vi den här då. Den här grenen så har vi 1/2. Multiplicera med 1/3. Alltså 2/4 är 1/2. Så det blir 1/6.